Ta vi om det. Vi kan börja sådär då. Ska vi köra så? Hej! Då skulle jag vilja skicka en julhälsning till hela vår publik. Och ibland publiken så vill jag framförallt lyfta fram Klacken, som jag skulle vilja säga har gjort sin bästa säsong någonsin. Den höga lägsta nivån har varit fantastisk. Det har varit otroligt roligt att gå på hockey. Och gå till jobbet framförallt under hela början på elitserien i år. Några som jag också vill lyfta fram är säsongskortskunderna som jag har fått den äran att umgås speciellt mycket med i våra säsongskortspubbar och nere på Ringside. Dessutom så är det ju faktiskt så här att de ideella, alltså alla våra publikvärdar, de som jobbar i våra biljettluckor, de som sköter spiker etc. etc. Utan er skulle vi inte ha någon hockey, så god jul på er också. Och sen får vi inte glömma bort laget som också presterat fantastiskt bra. Våra partners, företagskunderna, ska vi skicka en speciell hälsning till. Och sist men inte minst så vill jag lyfta fram personalen på DIF Hockey här på kontoret. God jul!